Den 24 februari gick Ryssland till storskalig militär attack mot Ukraina. Detta efter månader av geopolitisk oro och flertaliga försök från omvärlden till att lösa spänningarna på diplomatisk väg. Vladimir Putin är idag Rysslands president, men spolar man tillbaka bandet hade han en fattig uppväxt i sovjetiska Leningrad. Han var en odåga och slarver enligt hans mamma och retades av de andra barnen. Han föddes den 7 oktober år 1952 i Leningrad, nuvarande Sankt Petersburg. Idag är han en av världens mäktigaste och mest fruktade personer. Det här är vad man vet om den ryska presidentens barndom. Han föddes in i en arbetarklassfamilj med en pappa som var krigsveteran och fabriksarbetare. Hans föräldrar hette Vladimir och Maria och han växte upp som ensam barn i en lägenhet med två andra familjer, vilket var typiskt för den här tiden i Sovjetunionen. I boken First Person An Astonishing Frank Self-Portrait som publicerades 2000 uppger Putin: "Det fanns horder av råttor i entrén. Mina vänner och jag brukade jaga dem med pinnar och fortsätter. En gång såg jag en stor råtta som jag jagade ner för korridoren och in i ett hörn. Plötsligt kastade den sig på mig. Jag blev överraskad och rädd. Nu jagade råttan mig." Råttan gav Putin en lärdom. Alla borde förstå detta. Det lönar sig aldrig att jaga in någon i ett hörn. Under andra världskriget ska Putins pappa Vladimir ha varit med på fältet och stridit med hans mamma Maria. I boken berättar Putin: "En gång svimmade min mamma av hunger. Folk trodde hon hade dött och la ut henne med de andra liken. Men som tur var vaknade mamma och började jämra sig." Det sägs att Putins föräldrar ska ha haft två äldre barn innan. Sonen Albert avled som spädbarn och Viktor placerades på barnhem och dog sedan i difteri. Putin blev ofta retad och mobbad av de andra barnen i grannskapet. Detta enligt Massa Gessens biografi Mannen utan ansikte. Pojkarna kastade tegelstenar och övade sig i vem som var mest träffsäker i att spotta. Putin var den minsta i sällskapet. Redan när han var 11-12 år hängde han i ett gäng med 16-17-åringar. Han kunde slåss mot vem som helst om han blev utmanad. Liten och tanig var han, men han visste hur man ger igen, berättar Putins klassföreståndare Vera Gurevich för Rosia 24. Fram till sjätte klass hade Putin dåliga betyg och mamma Maria kallade honom för en odåga och en slarver. Något som förändrades när han började med kampsport. Putin har nämligen svart bälte i judo och 2015 sa den ryska presidenten: "För 50 år sedan på Leningrads gator lärde jag mig att strida oundviklig om du måste slå det första slaget." Läs mer på nyheter24.se.